Idag ska jag lära er hur elektrolys fungerar. Elektrolys är en kemisk reaktion som man använder för att ta bort rost eller lägga på en legering, alltså lägga på till exempel koppar eller guld eller silver eller krom på ett metallföremål. Det är väldigt simpelt. Jag gör den billigaste tänkbara möjliga varianten. För att göra detta så behövs en behållare med vatten. Kom lite närmare. Där har vi vattnet. Det behövs lite vanlig bikarbonat. Gå och köpa i kryddhyllan. Maxi. Ica. Citygross. Bakhyllan. Bakhyllan. I med lite... Oj, nu ska jag klump. Med lite sånt. Sen så eftersom jag då tycker om när det går fort så använder jag också lite salt. Salt är inte bra. Det är som så att det angriper nämligen järn. Och således så... således så kommer det att påverka slutresultatet lite. Men, vi gör det ändå. Här har vi vad vi ska... Varför har man salt? För att det gör att vattnet blir ledande. Samma sak med bikarbonaten. Här har vi en stycke metallögla. Som vi ser så har den en del påväxt på sig. Här ser man... den riktiga järnådringen, den är en handsmidd gammal metallögla. Här ser man också att den har väldigt mycket påväxt på sig. Jag har inte knackat på den överhuvudtaget, jag har inte tagit bort någon påväxt av den enkla anledningen. Jag tror att den skulle inte tåla det. Till den har jag kopplat en tråd så att jag kan sänka ner den i vattnet helt och hållet. Men innan vi gör det så ska vi ta och röra runt lite. Rör runt gör jag med min offeranod. Det är ett vanligt armeringsjärn. Man kan se att den har blivit lite vass. Det är för att jag har använt den tidigare redan. Då, det är helt enkelt som så här att den här äter upp. Den här äts upp och sätts på vår katod. Så detta är vår anod, vår offeranod. Den stoppar jag ner i vattnet så här bara. Så. Mm-hmm. Sedan efter det så tar jag min katod, i det här fallet min krok, stoppar ner där. Och så ser det ut. Sen tar jag en billaddare. Positiv sida sätter jag till min anod, alltså mitt min sån som jag vill ta material ifrån, i det här fallet armeringsjärnet. Och den negativa sidan sätter jag till min krok. Jag sätter dem ovanför för att jag vill inte doppa ner dessa klämmorna. För de kommer att ta stryk då. Det är en vanlig biltemaladdare. Max 4 ampere. Så det är en liten laddare. Den är billig, kostar 200 kronor. Och... om vi då filmar här i, så det som kommer hända nu när jag startar den, förhoppningsvis kommer vi se lite bubblor. Så jag startar den nu. Vi ska se, det borde komma mer. Ser att det börjar utvecklas lite bubblor där. Det börjar bubbla ner. Det som händer nu, det är att från armeringsjärnet då till kroken så vandrar Fe, alltså järn då, med sina elektroner och whatnot. Det är en lång kemisk process som jag inte har helt koll på. Men... det som händer är att järnet i armeringsjärnet äts upp
och kommer tillföras vår lilla ögla. Så förhoppningsvis så kommer vår ögla att dels stoppa rostprocessen och dels förstärka järnet som är i den, och även kommer då slaggmaterialet som sitter på den att trilla bort. Klockan är nu 12 ungefär, 20 över 12. Och det här kommer att stå så här under dagen. Så får vi se hur det blir. Kollar man även det här namnet nu så ser man att det börjar bli grumligare. Mm. Och det kommer det bli. Just nu så håller vi det rätt, ja, rätt ljummet vatten. Framåt dagen så kommer det bli väldigt mycket varmare. Så får vi se vad som händer. Excellent. Ja, då är vi tillbaka. Som i alla bättre tv-program så har vi förberett lite. Det gick så. Nu så är det klockan 20.47. Det betyder att ungefär 8 timmar har den äckliga sörjan varit här inne. Bubblorna som blir är kvävegas. Eller knallgas, förlåt. Så man bör göra detta på ett välventilerat område. Utrymme. Och inte som här. Vi har dock en safety inspector med oss. Väldigt brydd över allting. Vad händer? Jo. Vi ska se hur det ser ut. Jag stänger av laddaren. Kopplar ifrån minuspolen. Jag sa det, minus ska vara till det som man vill förbättra. Kopplar av pluspolen. Om vi börjar med att ta upp anoden. Det är ju bara vårt armeringsjärn, så den är inte så spännande. Så ser vi att, eller ja, ni kanske inte ser det, men den här är ungefär så här mycket kortare. Och den har ätit rätt bra av den. Så den har gjort sitt jobb. Och vårt mål för dagen. Så ser den ut. Här ser man järnstrukturerna. När ni ser den nästa gång nu så ska jag tvätta av den lite. Så får ni snart se. Hallå! Nu har jag alltså då tvättat min lilla metallögla. Och jag kan redan nu säga att den var rätt långt gången. Redan innan jag så här då körde en elektrolys. Så den har inte helt fått det önskade resultat jag ville ha. Men den har tagit bort de flesta beläggningarna. Den skulle kunna ligga ett tag till. I och med att den var så pass skadad så har jag valt att inte vaxa den, utan jag har lagt ett lager skyddande olja. I det här fallet så har jag använt vanlig matolja. Och jag tänkte att ni nu skulle få se hur den ser ut. Så komma, ska vi se. Här har vi den. Ska vi se om vi kan få lite zoom. Där. Man ser klart och tydligt ådrorna här. Det är en handsmidd som sagt. Man ser även att de har gjort en... på engelska kallas det forge welding. Det innebär att man har gjort en sammansättning eller svetsning här. Det här är ju ett stycke, så den har varit böjd runt över sig själv. Och det man har gjort där, det är att man har hettat upp järnet till vitglödgande. Järn har ju ett antal olika stadier. När det blir varmt, först blir det lite blåaktigt, sedan blir det orange eller rött, och sedan blir det vitt när det är som varmast. Efter det så kommer det smälta på sig själv.
Men man gör det vitglödgande och sedan hamrar man. Så det är det som har hänt här. Man kan också se att här är en del orenheter kvar. Den skulle ha behövt ligga lite längre, men den har tagit bort i princip det mesta utav rostbeläggningarna som var på den då. Men som sagt, den var väldigt långt gången redan. Men det är i alla fall resultatet av elektrolysen ni har sett. Det behöver inte just vara till gamla reliker man hittar till exempel när man dyker. Det kan vara till att laga bildelar. Folk som bygger custombilar och inte kan få tag på nya reservdelar brukar renovera gamla. Det kan vara allt från motorblock till bromsok till vad som helst. Och det funkar jättebra. Det är billigt och det är värt att prova. Och som sagt, någon dag så kanske jag kommer göra en kromlegering eller liknande och visa för er. Men det var det för denna gången. Där kommer komma en video på hur man gör när man ska vaxa den. Och det är då istället för som jag har gjort på denna och haft olja, så kommer man koka föremålet i vax för att lägga en skyddande vaxhinna. Det håller lite bättre. Man kan normalt sett göra det på lite större grejer. Till exempel kanonkulan kommer ni se det med då. Så tack för den här gången. Fint. Hallå!